Plot. Kör. Ett går vi Nixie öppnar bra. Galopp för nummer 2 Teddy Boy OK. Utifrån kommer nummer 7 Västerbo exakt. Den hästar också nummer 4. Diskvalificerad nummer 2 Teddy Boy OK Adrian Collini. Galopp för 1 går vi Nixie samtidigt som då nummer 7 Västerbo exakt. Tagit ledning före 4 Niras Lunatic Frog. Tredje hästen nummer 5 Kjell Simoni. Första 500 öppnas efter 1.16,4. Nummer 7 Västerbo exakt. Några längre före 4 Niras Lunatic Frog. Sedan är det 5 Kjell Simoni som på utsidan har nummer 6 Hey Jude. Som femte häst nummer 8 Tights. Nummer 7 Västerbo exakt. Allt jämt några längder före nummer 4 Niras Lunatic Frog som utvändigt har 6 Hey Joe. Sedan är det nummer 5 Michelle Simoni. Längden är invändigt nummer 8 Tights och utvändigt nummer 9 Summer Promise. 1000 meter efter 1.17,1. Vi börjar sista varvet med 7 Västerbo exakt. En några längders ledning. Före 4 Niras Lunatic Frog och 6 Hey Joe. Sedan 5 Kjell Simoni som utvändigt har 9 Summer Promise. I rygg där finns 10 Sadiq America. Invändigt är 8 Tights och så avslutar nummer 3 Arums Brolle. På sista bortre långsidan nummer 7 Västerbo exakt. Före 4 Niras Lunatic Frog och 6 Hey Joe. En lucka till 5 Kjell Simoni och 9 Summer Promise. Utvändigt där försöker då 10 Sadiq America. Femhundra meter kvar. På väg in i slutkurvan är det nummer 7 Västerbo exakt. Någon längd före nummer 6 Hey Joe. Sedan är det 4 Niras Lunatic Frog. Som galopperar fram då som tredje häst 10 Sadiq America. Men det är långt fram till nummer 7 Västerbo exakt. 7 Västerbo exakt kommer först in på upploppet med 6 Hey Joe närmast. Sen är det långt ner till tredje häst 10 Sadiq America. Nummer 7 Västerbo exakt före nummer 6 Hey Joe. Allt jämt 7 Västerbo exakt. Någon längd före nummer 6 Hey Joe. 7 Västerbo exakt före 6 Hey Joe. Och segern till nummer 7 Västerbo exakt. Diskvalificerade är nummer 4 Niras Lunatic Frog. Nummer 9, Summer Promise. Gå lite närmare här. Grattis Thomas. Tack för det. Västerbo exakt vinner, tränare av Roger Persson. Du gjorde ditt eget lopp, såg ut som där framme. Ja, han hoppade ju hejdlöst i första så jag hade lite tur. Men sen fick jag en ganska rejäl ledning och det var väl bättre att ta det lite på styrka kändes det som. Var det lugnt hela vägen tycker du? Ja, och sen var det det. Han var inte osäker någon gång sen, nej. Young Farmer, hur stor vinstchans har han på V86 ikväll? Ja, han räknas ju tycker jag. Han är väl en av de 3-4 stycken som har bäst chans på pappret i alla fall. Grattis där. Tack. Thomas Urberg, segerkusk och tränare är Roger Persson uppifrån Halland. Grattis. Varberg, ja. Varberg närmare bestämt. Grattis. Tack så hemskt mycket. Vad säger vi om det här då? Jo, det var jätteroligt. Fantastiskt roligt. Ja, det kändes rätt så bra under loppet och se han där framme i ensam ledning va? Det är supernervöst. Han galopperade ju sista kurvan sist. Ja, just det när han var här, ja. Mm. Så jag var inte säker innan han passerade linjen faktiskt. Thomas, han är säker, vet du. Ja, man får hoppas på det. Det var ju skönt att det blev omstart för dig, förstår jag. Jätteskönt. Ja, så det gick det inte alls. Nej, det var helt kört. Han gör så, hoppar han i trav så blir det trav och annars så sen ställer han sig inte heller. Bra styrka har han i alla fall. Ja. Stort grattis. Tack så hemskt mycket. Roger Persson tränar, Thomas Urberg segerkusk och Västerbo exakt har vunnit kvällens tredje race.